Och hela den här min tjänst för andra omgången ska man ju säga. Jag var ju ungdomspastor 6,5 år först och så nu har jag varit här 3,5 år till. Var det ju faktiskt Gud som ledde in i väldigt tydligt. Jag jobbade som kemi- och fysiklärare på Vibackeskolan på Alnö och sen på hösten så upplevde jag hur Gud bara sa att nu ska du inte förnya tjänsten efter nästa sommar utan jag har någonting annat i beredskap för dig. Och jag gick och funderade på, kan det där verkligen vara Gud? Jag trivs ju väldigt bra med det här jobbet och få spränga saker i luften och umgås med ungdomar och sådär. Men jag fick det bekräftat flera gånger. Bland annat när jag var här faktiskt på en 16:31-gudstjänst. Jag var inte någon deltagare, eller liksom medverkade på något sätt. Utan jag var med i lovsången och sen var det faktiskt Leif här som håller på att tolka nu. Han stod bredvid mig och så sa han så här. Och jag satt precis och tänkte på det här och så sa han så här, du, jag upplever att det du tänker på nu det är från Gud, sa han. Och jag fick flera sådana bekräftelser. Och, så jag sa upp mig och sen kom ju frågan härifrån till slut då, att börja jobba igen efter sommaren. Och så har det varit. Så att eftersom jag är säker på att det är Gud som har lett det så har jag ju också varit säker på att jag har varit på rätt plats. Och då, det finns en väldigt trygghet i det, att vara i Guds vilja. Och sen möter man utmaningar. Det finns aldrig några perfekta församlingar. Och det är som Paulus säger, det kan vara både öppna dörrar och motstånd samtidigt ibland. Nu menar jag inte att det är massa motstånd så här i församlingen, men det är klart att man möter utmaningar. Och man önskar ibland att man skulle få se ännu mer av vad Gud vill göra. Att vi skulle få vara ännu mer öppna för vad Gud vill. Men det som har varit, jag vill fokusera på det positiva framför allt. Och det har varit väldigt, väldigt roligt att få ha kvällsbibelskolan. Att få och se att det finns en otrolig hunger efter Guds ord. En otrolig hunger efter bibelundervisning. Och det har varit fantastiskt roligt. Jag fick en chock när vi drog igång bibelskolan och jag tänkte vi kanske får 20-30 deltagare. Och första kursen var vi 81 deltagare var det som kom och var med 5 måndagar. Och sen fortsatte det bara så. Och det är otroligt uppmuntrande. Och sen tycker jag att det också, det här måste jag bara få säga, det har varit otroligt roligt att följa och se vad som händer bland ungdomar också. Och att faktiskt ha fått vara med lite grann, även om jag inte är ungdomspastor längre och inte har någon liksom officiell, formell roll. Så. Men att fått vara med där, fått lära känna en del av dem lite mer. Nu på nyår bland annat så var vi hemma hos någon och inledde hela, efter 12-slaget, när vi hade liksom varit ute och tittat på fyrverkerier, så inledde vi hela året med att fira nattvard tillsammans i vardagsrummet. Och så sen bad vi och sjöng lovsång och tiden bara försvann. Helt plötsligt så var klockan efter 2 och vi hade bara liksom varit helt förlorade i Guds närvaro och bara prisa honom. Och sånt är fantastiskt uppmuntrande att få vara med om.